Och kära någon, till och med min skugga är liten. Jag har ingen dröm om att få all makt, bestämma och styra, sånt struntar jag i. Men visst vore det roligt att vara till nytta. Så enkel är min dröm och min fantasi. Om jag inte var kort, lite mer som tiger, så jag fick hjälpa andra en stund ibland. Ge en hand och bli en sån där, alla önskar de hade här. Mer som Uggla och Pu och Ior, en som hjälper och stöttar, en sån här. Det vore härligt om mina vänner behövde mig. Nasse, kan du hjälpa mig att lugna ner mina? Nasse, kan du hjälpa mig att locka dem till boet? Du, Nasse, kan du hjälpa mig att nå högre? Nasse, vi behöver din hjälp. En som hjälper och stöttar när någonting gått snett. Ett stort och godhjärtat sätt.